Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Semester. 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 Bubbla. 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 Dubbelt. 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 Linje. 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 Undra. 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 Förklara. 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 Föra. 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 Högt. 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 Bland. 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 Bortsett från. Bortsett från. Semester. Semester. Bubbla. Bubbla. Dubbelt. Dubbelt. Linje. Linje. Undra. Undra. Förklara. Förklara. Föra. Föra. Högt. Högt. Bland. Bland. Dölj. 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 Förlåta. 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 Innehålla. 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 Tandkräm. Tandkräm. Tandkräm.
Tandkräm. Under. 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 Mellan. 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 Riva. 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 Klaga. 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 Snart. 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 Svår. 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 Dölj. Dölj. Förlåta. Förlåta. Innehålla. Innehålla. Tandkräm. Tandkräm. Under. Under. Mellan. Mellan. Riva. Riva. Klaga. Klaga. Snart. Snart. Svår. Svår. Tjäna. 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 Sova. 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 Andra. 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 Läsa. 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 En. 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 Marknadsföra. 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 Matvaror. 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 Jord. Jord.
Jord. Jord. Kram. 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 Glans. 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 Tjäna. Tjäna. Sova. Sova. Andra. Andra. Läsa. Läsa. En. Marknadsföra. Marknadsföra. Matvaror. Matvaror. Jord. Jord. Kram. Kram. Glans. Glans. Värdefulla. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Skynda. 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 Redan. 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 Rädd. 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 Högljudd. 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 Förtroende. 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 By. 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 Arbete. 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 Choklad. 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 Värdefulla. Värdefulla. Delta i. Delta i. Skynda.
Skynda. Redan. Redan. Rädd. Rädd. Högljudd. Högljudd. Förtroende. Förtroende. By. By. Arbete. Arbete. Choklad. Choklad. Någonsin. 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 Varje. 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 Nervös. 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 Mirakel. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Fortsätta. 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 Svänga. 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 Skala. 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 Flitig. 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 Någonsin. Någonsin. Varje. Varje. Nervös. Nervös. Mirakel. Mirakel. I alla fall. I alla fall. Hålla med. Hålla med. Fortsätta. Fortsätta. Svänga. Svänga. Skala. Skala. Flitig. Flitig.
Blockera. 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 Liv. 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 Näsduk. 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 Skörda. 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 Verka. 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 Mod. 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 Åttonde. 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 Annan. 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 Få. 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 Ofta. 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 Blockera. Blockera. Liv. Liv. Näsduk. Näsduk. Skörda. Skörda. Verka. Verka. Mod. Mod. Åttonde. Åttonde. Annan. Annan. Få. Få. Ofta. Ofta. Djungel. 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 Först. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Olja. Olja. Olja.
Olja. Så. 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 Vetenskap. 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 Både. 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 Yr. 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 Tro. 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 Djungel. Djungel. Först. Först. Glömma bort. Glömma bort. Olja. Olja. Så. Så. Vetenskap. Vetenskap. Både. Både. Trött. Trött. Yr. Yr. Tro. Tro. Detta. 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 Se. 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 Någonstans. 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 Mening. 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 Privat. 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 Bli. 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 Dam. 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 Tråkig. Tråkig.
Tråkig. Tråkig. Segla. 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 Fred. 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 Detta. Detta. Se. Se. Någonstans. Någonstans. Mening. Mening. Privat. Privat. Bli. Bli. Damm. Damm. Tråkig. Tråkig. Segla. Segla. Fred. Fred. Uttrycka. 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 Schema. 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 Medicin. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Århundrade. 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 Halv. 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 Krona. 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 Förvänta. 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 Fortfarande. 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 Sinne. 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 Uttrycka. Uttrycka. Schema. Schema. Medicin.
Medicin. Reste sig. Reste sig. Århundrade. Århundrade. Halv. Halv. Krona. Krona. Förvänta. Förvänta. Fortfarande. Fortfarande. Sinne. Sinne. Dagligen. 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 Införa. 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 Mitten. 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 Tabell. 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 Magont. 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 Form. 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 Historia. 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 Repa. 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 Säck. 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 Tvätt. Tvätt. Dagligen. Dagligen. Införa. Införa. Mitten. Mitten. Tabell. Tabell. Magont. Magont. Form. Form. Historia. Historia. Repa. Repa. Säck. Säck.
Smak. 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 Egen. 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 Bakom. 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 Ont. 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 Universitet. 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 Ö. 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 Ingång. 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 Maskin. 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 Något. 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 Elfte. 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 Smak. Smak. Egen. Egen. Bakom. Bakom. Ont. Ont. Universitet. Universitet. Ö. Ö. Ingång. Ingång. Maskin. Maskin. Något. Något. Elfte. Elfte. Datum. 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 Tå. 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 Ung. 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 Kort. Kort. Kort.
kort lim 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 ämne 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 klass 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 dela med sig dela med sig dela med sig dela med sig himmel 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 dåtid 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 datum datum tå tå ung ung kort kort lim lim ämne ämne klass klass dela med sig dela med sig himmel himmel dåtid dåtid fly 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 dator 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 en gång en gång en gång en gång xylofon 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 tillförsel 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 respekt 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 klart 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 funde funde
Funde. Funde. Rulla. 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 Hoppa. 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 Fly. Fly. Dator. Dator. En gång. En gång. Xylofon. Xylofon. Tillförsel. Tillförsel. Respekt. Respekt. Klart. Klart. Funde. Funde. Rulla. Rulla. Hoppa. Hoppa. Tandverk. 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 Förmån. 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 Utanför. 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 Välja. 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 Huvudvärk. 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 Skrika. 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 Vana. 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 Användbar. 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 Hitta. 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 Bild. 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 Tandverk. Tandverk. Förmån. Förmån. Utanför.
Utanför. Välja. Välja. Huvudvärk. Huvudvärk. Skrika. Skrika. Vana. Vana. Användbar. Användbar. Hitta. Hitta. Bild. Bild. Tyst. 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 Sjö. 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 Vägg. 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 Öva. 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 Fruktansvärd. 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 Argumentera. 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 Tur. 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 Garderob. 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 Säga. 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 Motsatt. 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 Tyst. Tyst. Sjö. Sjö. Vägg. Vägg. Öva. Öva. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Argumentera. Argumentera. Tur. Tur. Garderob. Garderob. Säga. Säga. Motsatt. Motsatt.
Ordbok. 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 Ljus. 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 Gräs. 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 Förstå. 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 Potatis. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Probert. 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 Upprörd. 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 Bättre. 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 Även. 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 Ordbok. Ordbok. Ljus. Ljus. Gräs. Gräs. Förstå. Förstå. Potatis. Potatis. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Probert. Probert. Upprörd. Upprörd. Bättre. Bättre. Även. Även. Utbyta. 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 Sjätte. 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 Kust. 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 Jobb. Jobb. Jobb.
Jobb. Ingen. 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 Fasten. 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 Ljuv. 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 Vinnare. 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 Helikopter. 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 Betyda. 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 Utbyta. Utbyta. Sjätte. Sjätte. Kust. Kust. Jobb. Jobb. Ingen. Ingen. Fasten. Fasten. Ljuv. Ljuv. Vinnare. Vinnare. Helikopter. Helikopter. Betyda. Betyda. Aldrig. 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 Krypa. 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 Skapa. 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 Låt. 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 Tal. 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 Vägra. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Resa. Resa.
Resa. Resa. Excitera. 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 Problem. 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 Aldrig. Aldrig. Krypa. Krypa. Skapa. Skapa. Låt. Låt. Tal. Tal. Vägra. Vägra. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Resa. Resa. Excitera. Excitera. Problem. Problem. Olika. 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 Återställa. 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 Mäta. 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 Försiktig. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Dikt. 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 Film. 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 Rymden. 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 Rörelse. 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 Bit. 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 Olika. Olika. Återställa. Återställa. Mäta.
Mäta. Försiktig. Försiktig. Skulle kunna. Skulle kunna. Dikt. Dikt. Film. Film. Rymden. Rymden. Rörelse. Rörelse. Bit. Bit. Teater. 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 Vänlig. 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 Unge. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Låta. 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 Behöver. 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 Arg. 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 Äventyr. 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 Höra. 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 Galen. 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 Teater. Teater. Vänlig. Vänlig. Unge. Unge. Spela in. Spela in. Låta. Låta. Behöver. Behöver. Arg. Arg. Äventyr. Äventyr. Höra. Höra. Galen. Galen.
Gym. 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 Sätt. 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 Slott. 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 Annorlunda. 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 Rusa. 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 Dessa. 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 Insekt. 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 Blyg. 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 Slips. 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 Utsökt. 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 Gym. Gym. Sätt. Sätt. Slott. Slott. Annorlunda. Annorlunda. Rusa. Rusa. Dessa. Dessa. Insekt. Insekt. Blyg. Blyg. Slips. Slips. Utsökt. Utsökt. Endast. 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 Kinesisk. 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 Mest. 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 Vår. Vår. Vår.
Vår. Vård. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Fält. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Offentlig. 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 Cirkel. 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 Endast. Endast. Kinesisk. Kinesisk. Mest. Mest. Vår. Vår. Vård. Vård. Ansluta sig. Ansluta sig. Fält. Fält. Därför att. Därför att. Offentlig. Offentlig. Cirkel. Cirkel. Om. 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 Skillnad. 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 Uppskatta. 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 Verklig. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Sopa. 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 Önskar. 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 Lyckönskan. Lyckönskan.
Lyckönskan. Lyckönskan. Kök. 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 Varför? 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 Om. Om. Skillnad. Skillnad. Uppskatta. Uppskatta. Verklig. Verklig. Om inte att göra. Om inte att göra. Sopa. Sopa. Önskar. Önskar. Lyckönskan. Lyckönskan. Kök. Kök. Varför? Varför? Högskola. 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 Maj. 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 Tjuv. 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 Föredra. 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 Vilja. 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 Fyra. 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 Bad. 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 Försäljning. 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 Språk. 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 Gåva. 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 Högskola. Högskola. Maj. Maj. Tjuv.
Tjuv. Föredra. Föredra. Vilja. Vilja. Fira. Fira. Bad. Bad. Försäljning. Försäljning. Språk. Språk. Gåva. Gåva. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Dung. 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 Bita. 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 Tillsammans. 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 Tallrik. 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 Tillräckligt. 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 Tillåta. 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 Omfattande. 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 Klättra. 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 Kontanter. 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 Ha på sig. Ha på sig. Dung. Dung. Bita. Bita. Tillsammans. Tillsammans. Tallrik. Tallrik. Tillräckligt. Tillräckligt. Tillåta. Tillåta. Omfattande. Omfattande. Klättra. Klättra. Kontanter. Kontanter.
Passera. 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 Olycka. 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 Växa. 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 Tur. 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 Önskan. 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 Ingenting. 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 Gone. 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 Strand. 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 Storlek. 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 Utländsk. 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 Passera. Passera. Olycka. Olycka. Växa. Växa. Tur. Tur. Önskan. Önskan. Ingenting. Ingenting. Gone. Gone. Strand. Strand. Storlek. Storlek. Utländsk. Utländsk. Golv. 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 Samla. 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 Trubbig. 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 Populär. Populär. Populär.
Populär. Ge. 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 Kasta. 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 Grotta. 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 Duktig. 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 Vissa. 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 Komisk. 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 Golv. Golv. Samla. Samla. Trubbig. Trubbig. Populär. Populär. Ge. Ge. Kasta. Kasta. Grotta. Grotta. Duktig. Duktig. Vissa. Vissa. Komisk. Komisk. Mål. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Ovan. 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 Jordnöt. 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 Förvirra. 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 Hantera. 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 Kapten. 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 Skylt. Skylt.
Skylt. Skylt. Generad. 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 Nämna. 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 Mål. Mål. Mycket liten. Mycket liten. Ovan. Ovan. Jordnöt. Jordnöt. Förvirra. Förvirra. Hantera. Hantera. Kapten. Kapten. Skylt. Skylt. Generad. Generad. Nämna. Nämna. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Vad? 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 Korrekt. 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 Son. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Bra. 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 Fel. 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 Lugna. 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 Kvalitet. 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 Sur. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Vad? Vad? Korrekt.
korrekt son son ha sönder ha sönder bra bra fel fel lugna lugna kvalitet kvalitet sur sur oförskämd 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 företag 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 paraply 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 vandring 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 dubbel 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 trevlig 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 genom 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 stiga på stiga på stiga på stiga på sjukhus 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 dinosaurie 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 oförskämd oförskämd företag företag paraply paraply vandring vandring dubbel dubbel trevlig trevlig genom genom stiga på sjukhus sjukhus dinosaurie dinosaurie
Varg. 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 Reparera. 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 Konstig. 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 Ambulans. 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 Klot. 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 Tunga. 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 Ängel. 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 Massa. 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 Tidning. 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 Bekväm. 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 Varg. Varg. Reparera. Reparera. Konstig. Konstig. Ambulans. Ambulans. Klot. Klot. Tunga. Tunga. Ängel. Ängel. Massa. Massa. Tidning. Tidning. Bekväm. Bekväm. Allmän. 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 Snabbt. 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 Par. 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 Tidigt. Tidigt. Tidigt.
Tidigt. Metall. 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 Utan. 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 Elev. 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 Solig. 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 Måste. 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 Viktig. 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 Allmän. Allmän. Snabbt. Snabbt. Par. Par. Tidigt. Tidigt. Metall. Metall. Utan. Utan. Elev. Elev. Solig. Solig. Måste. Måste. Viktig. Viktig. Hylla. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Antingen. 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 Stad. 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 Korkad. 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 Mörk. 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 Stånd. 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 Förlåtelse. Förlåtelse.
Förlåtelse. Förlåtelse. Blåsa. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Hylla. Hylla. Ha kvar. Ha kvar. Antingen. Antingen. Stad. Stad. Korkad. Korkad. Mörk. Mörk. Stånd. Stånd. Förlåtelse. Förlåtelse. Blåsa. Blåsa. Känna till. Känna till. Kommer. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Slät. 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 Vanligtvis. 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 Salt. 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 Postkontor. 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 Examen. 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 Grov. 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 Eftersom. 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 Palats. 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 Kommer. Kommer. Tecknad serie. Tecknad serie. Slät.
Slät. Vanligtvis. Vanligtvis. Salt. Salt. Postkontor. Postkontor. Examen. Examen. Grov. Grov. Eftersom. Eftersom. Palats. Palats. För. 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 Vars. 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 Pengar. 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 Traditionell. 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 Feber. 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 Sådan. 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 Skatt. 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 Skall. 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 Hav. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. För. För. Vars. Vars. Pengar. Pengar. Traditionell. Traditionell. Feber. Feber. Sådan. Sådan. Skatt. Skatt. Skall. Skall. Hav. Hav. Gifta sig. Gifta sig.
Övergångsställe. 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 Lopp. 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 Runt. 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 Hungrig. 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 Orsak. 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 Pris. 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 Makt. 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 Stå. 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 Tror. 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 Låna. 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 Övergångsställe. Övergångsställe. Lopp. Lopp. Runt. Runt. Hungrig. Hungrig. Orsak. Orsak. Pris. Pris. Makt. Makt. Stå. Stå. Tror. Tror. Låna. Låna. Spridning. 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 Packa. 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 Lyssna. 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 Publik. Publik. Publik.
Publik. Favorit. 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 Mot. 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 Också. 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 Tillhöra. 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 Spindel. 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 Vaken. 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 Spridning. Spridning. Packa. Packa. Lyssna. Lyssna. Publik. Publik. Favorit. Favorit. Mot. Mot. Också. Också. Tillhöra. Tillhöra. Spindel. Spindel. Vaken. Vaken. Dra. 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 Badrum. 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 Huvudstaden. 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 Ärliga. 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 Som. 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 Fröken. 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 Cirkus. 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 Handla om. Handla om.
Handla om. Handla om. Berättelse. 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 Blod. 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 Dra. Dra. Badrum. Badrum. Huvudstaden. Huvudstaden. Ärliga. Ärliga. Som. Som. Fröken. Fröken. Cirkus. Cirkus. Handla om. Handla om. Berättelse. Berättelse. Blod. Blod. Flera. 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 Bredvid. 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 Räkna. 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 Rik. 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 Granne. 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 Intressant. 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 Fjärdedel. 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 Flytta. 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 Känd. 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 Inuti. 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 Flera. Flera. Bredvid. Bredvid. Räkna.
Räkna. Rik. Rik. Granne. Granne. Intressant. Intressant. Fjärdedel. Fjärdedel. Flytta. Flytta. Känd. Känd. Inuti. Inuti. Vänta. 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 Dött. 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 Några. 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 Ignorera. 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 Typ. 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 Kära. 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 Dålig. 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 Hårkan. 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 Mars. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Vänta. Vänta. Dött. Dött. Några. Några. Ignorera. Ignorera. Typ. Typ. Kära. Kära. Dålig. Dålig. Hårkan. Hårkan. Mars. Mars. Dela upp. Dela upp.
Ytterligare. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Billig. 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 Burk. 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 Ingenjör. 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 Strejk. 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 Kattunge. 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 Hammare. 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 Följ. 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 Ytterligare. Ytterligare. Vem som helst. Vem som helst. Snälla du. Snälla du. Billig. Billig. Burk. Burk. Ingenjör. Ingenjör. Strejk. Strejk. Kattunge. Kattunge. Hammare. Hammare. Följ. Följ. Fack. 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 Spika. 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 Lägga. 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 V. V. V.
V. Ganska. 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 Farlig. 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 Fjärde. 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 Plocka. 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 Rädsla. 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 Smärta. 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 Fuck. Fuck. Spika. Spika. Lägga. Lägga. V. V. Ganska. Ganska. Farlig. Farlig. Fjärde. Fjärde. Plocka. Plocka. Rädsla. Rädsla. Smärta. Smärta. Steg. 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 Ensam. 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 Bära. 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 Tryck. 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 Sylt. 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 Spendera. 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 Kopia. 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 Perfekt. Perfekt.
Perfekt. Perfekt. Nysa. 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 Hosta. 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 Steg. Steg. Ensam. Ensam. Bära. Bära. Tryck. Tryck. Sylt. Sylt. Spendera. Spendera. Kopia. Kopia. Perfekt. Perfekt. Nysa. Nysa. Hosta. Hosta.